Ho! Det var ju fan drag i den här. Du, den smäller ju som ett jävla as. Ja, den men det är inte så jävla svida fisk som skjuter av den här svärm på fing. Så! Är du redo? Jag är redo. Ryggen! Den är det verkar ju som ni kan det här. Jävla ryssskit alltså, vad fan. Så. 1 2 3. Ah, kul. Det är väl fan ont. Fan vad den går den här jäveln nu. Det är hans jävla dödspicka. Ja, den går ju jävligt hårt. Den kan du fan inte ha som cykel. Ja, det är en krona. Ja, det är sjukt på västen. Kommer ingenting nu, är slut. Mantla först, idiot. Alltså. Det var detta först då. Ja, fy fan.